Enligt en nyligen publicerad rapport från Entreprenörskapsforum konstateras att idag saknar, lågt räknat, 600 000 utrikesfödda i arbetsför ålder självförsörjning. Kostnaderna för bristande integration är förstås enorma, både för samhällsekonomin men också för den enskilde som inte kommer i arbete. Utanförskapet ökar dramatiskt i Sverige och får allvarliga konsekvenser för hela samhället. Och därför har vi också sagt att vi måste ta en ansvarsfull integrationspolitik, så måste vi också ha en ansvarsfull asyl- och migrationspolitik, och vi måste sänka söktrycket för asylsökande till en genomsnittlig nordisk nivå. Herr talman, nyanlända bereds idag plats i ett tvåårigt etableringsprogram när man har fått tillfälligt eller permanent uppehållstillstånd. Men efter programmets två år så är det bara drygt en tredjedel av de nyanlända som går vidare till arbete eller utbildning. Man kan alltså dra slutsatsen att väldigt många inte kommer tillräckligt långt i sin integrering för att få ett arbete eller att ha språkkunskaper nog för att gå en reguljär utbildning. Och för alldeles för många innebär detta att de istället hamnar i försörjningsstöd hos kommunen. Vi vill istället, likt våra nordiska grannländers system, se ett flexibelt etableringsprogram på 1 till 5 år. För kommunerna skulle detta även innebära en avlastning eftersom statens ansvar, inte minst ekonomiskt, förlängs för den grupp som inte är matchningsbara. Det här skulle inte minst ha betydelse för nyanlända kvinnor, en grupp som inte möts av samma förväntningar alla gånger och krav på att arbeta precis så som män. Och flera utredningar visar med sin tydliga statistik att nyanlända kvinnor erbjuds mindre omfattande och mindre relevanta arbetsmarknadsinsatser än nyanlända män, vilket naturligtvis är oacceptabelt. Isolering är inte svaret på att få fler utrikesfödda kvinnor i arbete. Aktiviteter för att förbereda föräldralediga kvinnor på arbete genom språkstudier och samhällsorientering är ett mycket bättre svar. Utformningen av aktiviteterna måste dock särskilt rikta in sig på kvinnorna och deras förutsättningar eftersom gruppen har varit svår att nå. Utbildning bör vara obligatorisk och även särskilt möjliggöra en utbildning som kan leda till jobb, exempelvis via mentorskapsprogram och yrkesutbildningar. Det prioriterade arbetet mot segregation anser vi kristdemokrater bör vara att människor kommer i arbete, att elever klarar skolan och att utrikesfödda lär sig svenska språket och blir sysselsatta. Vi tror inte på att en myndighet kan lösa detta så som regeringen tror. Vi tycker därför att Delmos kan läggas ner, och istället så måste alltså arbetslinjen vara tydlig, språkinlärningens krav, stärka skolan och polisen och åtgärda problemen med EBO-lagen som har ökat segregationen. Det är åtgärder, inte en myndighet som kommer att lösa det här. Det här måste lösas ute i samhället i stort. Fru talman, regeringen benämner sig som en feministisk regering. Ändå går utvecklingen på jämställdhetsområdet åt fel håll inom flera olika områden. Särskilt när det gäller våld mot kvinnor. Antalet sexualbrott ökar tyvärr för varje år. Exempelvis ökar antalet våldtäkter från 2018 till 2019 med 10%. Dessutom har nästan varannan ung kvinna uppgett att man har valt en annan väg hem på grund av rädsla för brott. Det hedersrelaterade våldet är en annan stor utmaning i vårt samhälle där vi tyvärr inte ser att det heller där går i rätt riktning. Över 100 000 unga i Sverige känner sig inte kunna leva i frihet och att få välja vem de ska gifta sig med. Vi har fått en del nya lagförslag på plats i rätt riktning, men vi väntar fortfarande på en särskild lagstiftning kring brottsrubricering av hedersvåld i brottsbalken. Något som vi har krävt i flera år. Vi kristdemokrater anser att det behövs ytterligare konkreta åtgärder för att stävja den negativa utvecklingen. Vi lägger i vårt budgetalternativ 10 miljoner kronor riktade till polisen och NOA för att inrätta en särskild enhet enligt brittisk modell, en så kallad Forced Marriage Unit, i syfte att förebygga att flickor och kvinnor förs ut i landet för barnäktenskap respektive tvångsgifte.
Jag noterar i regeringens budgetproposition att efter kritik mot regeringen som vi kristdemokrater har haft bland annat, så har man nu äntligen valt att permanenta det nationella kompetenscentrum mot hedersrelaterat våld och förtryck vid Länsstyrelsen i Östergötlands län. Och det välkomnar vi. Fru talman, Jämställdhetsmyndigheten inrättades på bekostnad av en rad väl fungerande verksamheter. Man tog pengar från viktiga insatser som direkt berörde utsatta kvinnor och tog medlen till en ny myndighet. Det kändes verkligen inte bra. Den samordning till exempel som Länsstyrelsen i Stockholms län tidigare bedrev när det gäller arbetet mot prostitution och människohandel för sexuella och andra ändamål lades ner. Och den anser vi bör återföras, återuppväckas och avsätter medel till det. Nationellt centrum för kvinnofrid i Uppsala fick också indragna medel. Istället får de nu söka pengar varje år för att kunna finansiera en del av sin telefonjour, kvinnofridslinjen, för utsatta kvinnor. Det är en orimlig hantering av en så viktig verksamhet. Vi skulle ju sluta med projekt, men nu får de söka de här 10 miljonerna som låg i deras grundanslag tidigare varje år. Det tycker inte jag är att skapa kontinuitet. Och för att samordna insatserna på jämställdhetspolitikens område föreslår vi istället för en myndighet att man inrättar en delegation för jämställdhet och anslår också medel för detta i vår budget. Det är ett förslag som Statskontoret ansåg rimligt jämfört med en egen myndighet. Och, fru talman, med detta hänvisar jag till Kristdemokraternas särskilda yttrande i betänkandet. Tack. Tack för det. Och på anförandet har replik begärts av Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. När jag 2014 tillträdde som socialförsäkringsminister så var en av mina absolut första åtgärder att plocka bort det vårdnadsbidrag som inte minst Kristdemokraterna låg bakom att vi hade på plats under ett antal år. När Kristdemokraterna talar om vikten att utrikesfödda kvinnor får en möjlighet att integrera sig på arbetsmarknaden och att minska tiden i utanförskap till arbete och egenförsörjning, så kan inte jag låta bli att häpna över det faktum att Kristdemokraterna nu återigen lanserar ett vårdnadsbidrag. Nu kallar man det för barnomsorgspeng. Men de facto så är det precis det handlar om. Det är ett fördubblat vårdnadsbidrag som Kristdemokraterna vill införa på arbetsmarknaden. Jag tog ju också naturligtvis del av den utvärdering som gjordes av vårdnadsbidraget innan vi socialdemokrater avskaffade det förra gången. Och faktum var ju att i 91% av fallen så var det kvinnor som tog ut vårdnadsbidraget, och framförallt så var det utrikesfödda kvinnor. Och detta ledde ju naturligtvis till att etableringen på arbetsmarknaden försenades. Hur menar Kristdemokraterna att detta är en bra politik för jämställdhet och etablering på den svenska arbetsmarknaden? Tack för det. Då går ordet till Desiree Pethrus, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack för frågan. Ja, vårdnadsbidraget finns ju inte ens med i Kristdemokraternas förslag, och jag uppfattar som att vi diskuterar den budget som vi har lagt här i år, och här finns inte vårdnadsbidraget med. Jag tror ändå att Annika Strandhäll kan inse att situationen för utrikesfödda kvinnor har inte förbättrats särskilt mycket, även om vårdnadsbidraget togs bort av Socialdemokraterna. Det som vi förespråkar är att föräldrar ska få tid med sina barn. Men vi menar på att det ska vara obligatoriskt att delta i olika typer av utbildningar när man kommer hit som nyanländ. Och där vill vi ställa krav.
Vi har också sett till att man kan ordna med typ av möjlighet till barnpassning eller så när man går på SFI. Det är ju väldigt viktigt att många kvinnor faktiskt deltar i etableringen och kommer in i samhället, och där tror jag vi är helt överens. Den här barnomsorgspengen, den handlar ju mer om att öka flexibiliteten för föräldrarna. Det handlar om att fler än den enskilda mamman och pappan ska kunna vara, utan det kan även vara morfar, farfar, mormor, farmor som ska kunna delta. Men det kan också vara så att man lever i olika typer av familjekonstellationer som inte är de vanliga traditionella, som vi också vill att man ska kunna utöka möjligheten för att fler ska kunna delta i att kunna vara med och ta del av föräldraledigheten. Så mitt kommentar är ju mer att vad ser vi för problem idag? Ja, vi ser att många utrikesfödda kvinnor inte deltar även om vårdnadsbidraget inte finns. Och då måste ju Socialdemokraterna ha en lösning på det och inte stå och prata om Kristdemokraternas tidigare förslag som inte finns i våra budget idag. Tack. Tack för det. Och då går ordet till Annika Strandhäll för en slutreplik. Varsågod. Ja, tack fru talman och Desiree Petreus. En spade är ju fortfarande en spade, även om man paketerar om den lite grann. Och faktum är ju att den barnomsorgspeng som ni nu föreslår är ju det gamla vårdnadsbidraget. Fast i lite nya kläder, helt enkelt. Och faktum är ju att både Kristdemokraterna och vi vet ju vad det ledde till förra gången. Och att den flexibilitet som uppnåddes och den insats som vårdnadsbidraget innebar för kvinnor i det här landet ur ett jämställdhetsperspektiv. Ja, det var ju då att 91% av kvinnorna, att 91% av de som uppbar vårdnadsbidrag var kvinnor, och att det försenade utrikesfödda kvinnors integration på arbetsmarknaden. Nu vill ni, om ni kommer i regeringsställning, införa något liknande igen. Varför inte lära utav de misstag som tidigare har gjorts. Tack. Tack för det. Och slutreplik till Desiree Petrus, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Ja, jag vänder mig mot att kalla det ens för ett vårdnadsbidrag, för det är det inte, utan det är för att öka flexibiliteten för föräldrar att kunna få ihop sitt livspussel helt enkelt. Och det har ju varit handlat om att när barnen är väldigt små. Vi vet att det är upp till kanske 3 år som ett barn har mest behov av att få ha närhet till sina föräldrar. Och det har varit ett sätt att kunna utsträcka tiden för föräldrar att kunna vara hemma med sina barn. Men här så står ju ändå Strandhäll och Socialdemokraterna svaret skyldig. Vad är det ni gör idag åt det faktum att väldigt många invandrarkvinnor ändå inte kommer in i samhället? Att det är så många som står utanför. Att Arbetsförmedlingen inte gör insatser tillräckligt för att få in de här i arbetsmarknadspolitiska åtgärder. Här tycker jag att jag har all rätt att ändå ha en kritik emot regeringen, att här måste mer göras, och här hoppas jag att vi är överens. Tack för det, och därmed var detta replikskifte avslutat, och ordet för anförande går då till Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Varsågod. Det blir lite extra motion i kammaren, ser jag. Fru talman, idag så debatterar vi i kammaren området jämställdhet och nyanlända invandrares etablering. Den coronapandemi vi nu lever mitt i utmanar ju naturligtvis också ytterligare jämställdheten, både globalt men också nationellt. Vi har kvinnor som arbetar i pandemins frontlinje, inte minst i vården och äldreomsorgen. Det nämndes här tidigare andelen utrikesfödda i just de här yrkeskategorierna. 40% av vårdbiträdena är utrikesfödda, 26% av undersköterskorna, 14% utav sjuksköterskorna, 34% av läkarna.
Ja, dessa utrikesfödda som bär den svenska välfärden på sina axlar och som nu står i pandemins frontlinje. Inte minst, som sagt var, är de flesta av dem också kvinnor. Men vi ser också hur kvinnor nu förlorar sina arbeten när flera kvinnodominerade branscher drabbas hårt av pandemin. Vi ser nu också hur våldet i hemmen ökar till följd av att man tvingas vistas tillsammans i hemmet med den som kanske är en förövare. Och jag tänker idag till att börja med fokusera på det sistnämnda. För om man på 8 minuter ska beröra både jämställdhet och nyanlända invandrares etablering, då får man prioritera hårt. Jag därför väljer att prioritera på den sedan mycket länge pågående pandemin i Sverige som heter just mäns våld mot kvinnor. 150 000 barn i Sverige lever tillsammans med en förälder som har blivit misshandlad av den andra föräldern. Var 20:e minut, dygnet runt i Sverige, anmäler en kvinna att hon har blivit misshandlad. Var 10:e barn har bevittnat pappa slå mamma. Runt 100 000 ungdomar, företrädesvis flickor, uppskattas leva under hedersförtryck i Sverige. De 3 senaste åren har 48 kvinnor dödats av en man de tidigare haft en relation med. Det är ungefär en död kvinna var 3:e vecka året runt. Som jämställdhetspolitisk talesperson brukar jag ofta säga att man som socialdemokrat kan vara outsägligt stolt över den politik som vi oförtröttligt har drivit i Sverige under många decennier. För att just göra Sverige till ett land som ligger i absolut framkant när det gäller jämställdhet. Införandet av särbeskattning, världens fortfarande modernaste föräldraförsäkring, utbyggnaden av barnomsorgen, rätten till abort, varvade listor i politiken. Ja, kvinnofridslagstiftningen, sexköpslagstiftningen och förra mandatperioden också samtyckeslagstiftningen. För att bara nämna ett axplock av de reformer som vi har varit med att genomföra. Väldigt mycket har handlat om ökad självständighet och trygghet för kvinnor i bred bemärkelse. Inte minst med fokus just på att skapa en ekonomisk trygghet och självständighet för kvinnor. Att kunna välja sin egen väg i livet, ha råd att skilja sig, att våga gå när första slaget kommer. Att ha råd att försörja sina barn när man blir ensam. Helt enkelt att kvinnor i det här landet ska ha samma möjlighet som män att påverka sitt eget liv och samhället. Vår uppgift som socialdemokrater har handlat om att identifiera dessa hinder och genom politiska initiativ och reformer ta bort detsamma. Och med en fortsatt fokusering så är jag säker på att vi också kan komma åt våldet. För att bekämpa mäns våld mot kvinnor, det är en av Socialdemokraternas men också regeringens viktigaste prioriteringar. I år har 350 nya utredare rekryterats som är särskilt inriktade på våld i nära relationer, hedersrelaterade brott och våld mot barn. Brottsofferjourer och kvinnojourer har nu mer pengar att röra sig med än någonsin tidigare. Vi har också skärpt straffen, hela skalan. Och med samtyckeslagstiftningen så fick också Sverige den strängaste sexualbrottslagstiftning vi någonsin haft. När det gäller hedersbrott så införde vi vid halvåret en ny straffskärpningsgrund och utreseförbud för att skydda barn som riskerar att giftas bort eller könsstympas. Och ingen har väl heller missat att notera att också arbetet mot människohandel och sexköp har prioriterats upp. Ett särskilt hedersbrott är nu på väg fram efter mönster från det kvinnofridsbrott som vi var med och införde för 20 år sedan. Men också ett nytt barnfridsbrott är på väg mot riksdagens bord. Och det är någonting jag särskilt vill nämna. För det innebär att om en man slår sin fru så kommer också barnen att betraktas som brottsoffer och bland annat kunna få ett skadestånd. För det är ju också ett övergrepp mot barnet som begås. Och det här är att bara nämna några saker från en lång lista. Men ja, vi ska också beröra frågan om etablering under den här debatten. Och vi lever i ett Sverige där vi måste våga se rakt i ögonen att vi lever i ett Sverige där de 3 senaste årtiondena så har inkomstskillnaderna ökat väldigt mycket. Vi har till och med haft en snabbare ökning av inkomstskillnader än många andra länder.
Och det finns idag i Sverige, också precis som i många andra länder, en frustration över att de ekonomiska klyftorna har ökat så snabbt. Att så många fler människor de facto upplever att samhället brister när livet av något skäl vänder. När man drabbas av sjukdom, arbetslöshet, arbetsskada eller går i pension så upptäcker man att tryggheten faktiskt inte fanns där som man förväntade sig. Med den otryggheten så förs också ett minskat hopp och framtidstro med sig. Och inte minst ser vi det hos unga. Och det minskar naturligtvis också människors tilltro till politikens förmåga att lösa samhällsproblemen och öppnar upp just för den här typen av populism och auktoritära politiker på det sätt som vi ser både i vår omvärld men också i Sverige. Vi har påbörjat en riktningsförändring av politiken. Vi har satsat väldigt mycket sedan vi tillträdde i regeringsställning på arbetet mot de ökade klyftorna och mot den segregation som har bitit sig fast. Men det kommer ta tid att vända. Det här görs inte på en natt. Det handlar om att ha en tydlig reformagenda och en långsiktig politik för minskade klyftor som vi också orkar hålla i över tid och förhoppningsvis får väljarnas förtroende att genomföra. Jag vill nämna två saker kort på slutet. Dels naturligtvis att vi tycker det är väldigt bra att de höjda ersättningsnivåerna i arbetslöshetsersättningen och lättnaden i arbetsvillkoret som införts under pandemin förlängs till och med 2022. I det läge som vi nu befinner oss i Sverige så behövs en kraftfull arbetsmarknadspolitik och offensiva satsningar på omskolning och omställning. Men jag vill också nämna Delmos, delegationen mot segregation. Statens insatser har ju allt för ofta skett i form av mer eller mindre kortsiktiga projekt. Jag har själv en bakgrund med att arbeta inom just detta i en förort i Angered. Hjulet har uppfunnits om och om igen och på många olika platser. Och det är ju därför Delmos är så viktigt att fortsätta ett mer långsiktigt arbete mot segregationen och samordna insatserna. Samma sak är det ju med Jämställdhetsmyndigheten. Den är ju ytterligare ett verktyg för att åstadkomma ett riktigt jämställt samhälle. Det handlar om att släppa projektifieringen och skapa ett uthålligt jämställdhetsarbete och erkänna det som ett politikområde, ett ämnesområde, ett forskningsområde, ett kunskapsområde som också ska finnas i en struktur. För det är så vi arbetar inom andra områden. Socialdemokratiska reformer har varit en viktig del för att bygga det moderna Sverige. Det tog vårt land på resan från ett odemokratiskt och fattigt land med enorma sociala klyftor och gjorde det steg för steg och ofta under stort motstånd till ett av världens rikaste, mest jämlika och jämställda länder. De klyftor och den segregation som vi idag lever med, de ska minska och jämställdheten och jämlikheten ska öka. Och jag avslutar med två citat från socialdemokratiska statsministrar. Att alla barn i Sverige ska kunna drömma de största drömmarna och nå dit. Och till sist, du ska inte tala med mig om klassamhället. Jag har sett det, jag har vuxit upp i det och jag hatar det. Det framfördes av Göran Persson till Carl Bildt för ett antal år sedan. Och det är fortfarande helt sant för väldigt många av oss socialdemokrater. Jag stannar där. Tack. Tack för det. Jag bifall också till betänkandet. Ja, och på anförandet har repliker begärts dels av Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, dels Desiree Petrus, Kristdemokraterna. Ordet går då först till Ludvig Aspling. Varsågod. Tack så mycket. En utgångspunkt för Socialdemokraternas så kallade integrationspolitik är ju att samhället ska präglas av en mångfald av värderingar. Det här framgår ju av förarbetena som slår fast politikens inriktning. De här förarbetena säger så här och jag citerar: integrationspolitiken ska underlätta för individen att integrera gamla och nya livsmönster och livsstilar på det sätt hon själv önskar. Ett mångkulturellt samhälle består av en mångfald av värderingar och förhållningssätt som successivt påverkar varandra. En typ av värdering som blir allt vanligare i Sverige är ju det som brukar kallas hederskultur, vilket lite förenklat innebär att en familj eller en klan försöker begränsa de yngre familjemedlemmarnas livsval på olika sätt.
Eftersom Socialdemokraternas utgångspunkt i integrationspolitiken är att värderingar som är nya i Sverige successivt ska påverka det som är lite äldre. Det är ju ordagrant så det står i era egna förarbeten. Och att det heller inte ska finnas någon begränsande princip vad gäller vilka värderingar som är välkomna i Sverige. Så undrar jag, på vilket sätt tycker Annika Strandhäll att det är bra att den nya hedersnormen ska påverka den jämställdhetsnorm som gäller i Sverige just nu? Tack. Tack för det. Och då går ordet till Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, Ludvig Aspling, jag måste säga att jag står lite med munnen öppen. Det är så att den jämställdhetspolitik som vi har i Sverige, de jämställdhetspolitiska målen, det vill säga att varje kvinna som lever sitt liv i Sverige, oavsett etnicitet, ska ha samma rätt och möjlighet som de män som finns i Sverige att dels forma sitt eget liv och samhället. Det är utgångspunkten för jämställdhetspolitiken i Sverige. För oss socialdemokrater så är det fullständigt självklart att vilket förtryck det än handlar om som riktas mot kvinnor i det här fallet, de brott som begås naturligtvis ska beivras med de lagstiftningar vi har och på det sätt som vi förhåller oss generellt till att förövare ska lagföras, lagstiftning ska tillämpas, hederskultur ska förebyggas, flickor och kvinnor ska stöttas att kunna leva stolta och fria liv i vårt land. Stanna där. Tack för det. Slutreplik, Ludvig Aspling, varsågod. Ja, tack så mycket. Jag tycker det var bra att jag fick ett förtydligande. Hederskultur ska förebyggas, säger Annika Strandhäll. Och det är välkommet. Frågan är ju då varför Socialdemokraterna både utformar och röstar för en proposition som säger att alla värderingar ska vara välkomna i Sverige. Samhället ska bestå av en mångfald av värderingar och förhållningssätt som successivt påverkar varandra. Det som Annika Strandhäll säger är ju någonting som jag naturligtvis skulle föredra. Men det är ju inte det som står i den politiska inriktningen till integrationspolitiken som Socialdemokraterna har både utformat och röstat för i den här kammaren. Så låt mig förenkla frågan något i hopp om att kunna få ett rakt svar. Ska samhället bestå av en mångfald av värderingar utan en begränsande princip? Tack. Tack för det. Och slutreplik, Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, som socialdemokrat så står jag ju upp för integration och inte assimilering som Sverigedemokraterna förespråkar. Å andra sidan så tillhör ju jag ett parti med en helt annan värdegrund än den som ni vilar på. Men faktum i grund och botten är ju att jag står upp för ett mångkulturellt Sverige. Jag står upp för att människor ska kunna både leva med de värderingar man har med sig från det, och den kultur från det land som man kommer ifrån. Och förhoppningsvis också ta till sig utav svenska värderingar och därmed integreras på ett bra sätt. Jag måste också bara avsluta med, om det är så att Ludvig Aspling inte hörde mitt anförande, där jag precis beskrev hur vi har vid halvårsskiftet införde en ny straffskärpningsgrund, utreseförbud för skydda barn som riskerar att giftas bort eller könsstympas, att vi håller på att införa ett särskilt hedersbrott med en särskild straffskala för mönster från det kvinnofridsbrott vi socialdemokrater införde för 20 år sedan. Tack. Ja, jag stannar där. Tack. Tack, och då var det replikskiftet avslutat. Ordet för replik går då till Desiree Petrus, Kristdemokraterna. Varsågod. Och ni kommer ihåg att vi går in i mitten och går ut på sidorna. Som ett tips för fortsatt debatt och coronasäkring av dessa. Varsågod, Desiree Petrus. Tack, fru talman. Jag ska försöka komma ihåg det nu till nästa gång. Min fråga då till Annika Strandhäll. Jag känner lite att Annika Strandhäll låter väldigt nöjd över hur situationen ser ut och vad regeringen gör. Och det är klart att kvinnor har aldrig känt sig så otrygga någonsin i Sverige som just nu. Och i den situationen så skulle man kanske vilja att Annika Strandhäll iklädde sig för Socialdemokraternas skull en lite mer, så att säga, återhållsam och lite mer ödmjuk inställning.
Våldet mot kvinnor ökar, det nämnde Strandhäll för sig. Sexualbrotten ökar dramatiskt. Vad beror det på och gör regeringen rätt insatser? Och sen har jag då en fråga som jag var inne i på mitt anförande, och det gäller Nationellt centrum för kvinnofrid i Uppsala, där man drog in grundanslagen till den verksamheten. Och jag tycker att det är väldigt konstigt att de ska behöva gå då varje år till Kommerskollegiet och söka de här 10 miljonerna för att få till sin den här kvinnofridslinjen. Bara för att ni ville starta en jämställdhetsmyndighet så var ni tvungna att börja och nagga och ta pengar från olika verksamheter. Det känns väldigt märkligt. Har vi inte råd i sådana fall med mera om vi nu verkligen ska satsa på reell jämställdhet? Sen när det gäller det här med ett eget politikområde. Ja, alltså det är ju, vi vill ju att det ska mainstreamas. Det var ju någonting vi kom fram till i Pekingplattformen. Att alla politikområden måste ta ett ansvar för jämställdhetsarbetet. Så min fråga är lite grann, vad avser regeringen att göra för att öka tryggheten för kvinnor i Sverige? Mm. Tack, då går ordet till Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack fru talman och tack Desiree Petrus för väldigt viktiga frågor. Och om din fråga till mig är huruvida jag är nöjd när det gäller kvinnors trygghet eller jämställdheten i Sverige, så är svaret på det att nej, jag är inte nöjd. Utan vi socialdemokrater kommer inte vila förrän vi också har lyckats komma åt även våldet mot kvinnor. Och då pratar jag om våld i bred bemärkelse, det sexuella våldet, det fysiska våldet, det psykiska våldet. Och det är ju också en av regeringens absoluta topprioriteringar inom det kriminalpolitiska området. Det nämnde jag också i mitt anförande. Och jag gick igenom en lista med åtgärder som regeringen har vidtagit för att öka tryggheten för kvinnor i Sverige. Och att på ett kraftfullt sätt arbeta mot mäns våld mot kvinnor. Så nej, svaret är att jag är inte nöjd. Däremot så ser jag ju gärna att fler kvinnor vågar och vill anmäla när man blir utsatt. Jag tar inte det som något som är negativt, utan tvärtom. Vi ska ha en bred definition, vilket vi har i Sverige, för vad som är ett sexualbrott. Vi har kanske bland den bredaste i världen. Det innebär att väldigt mycket omfattas av den svenska lagstiftningen. Därav så sticker vi ut i viss mån. Men framförallt så vill vi att kvinnor ska anmäla och att de ska få det stöd som de kan kräva i en situation där man har blivit våldsutsatt på ett eller annat sätt. Jag kommer tillbaka i nästa inlägg också, så ska jag berätta mer om de satsningar som görs. Inte minst på att bygga ut den svenska polisen med över en tredjedel. 350 nya utredare som kommer fokusera på just detta. Tack för det. Och slutreplik, Desiree Petrus, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Ja, vi har också flera olika satsningar för att försöka verkligen komma till rätta med de problem och utmaningar vi ser. Man har väl ändå visat att det här med att det är fler anmälningar inte bara handlar om att det är fler som verkligen går och anmäler, utan det är också så att utsattheten har ökat för tjejer och kvinnor. Och vi vet att det går ju längre ner i åldrarna när många unga tjejer känner att man är väldigt, väldigt utsatta. Och det här är oerhört allvarligt. Jag fick inget svar på när det gäller Nationellt centrum för kvinnofrid, hur Annika Strandhäll tycker att det var rimligt att ta pengar från verksamheter för att finansiera jämställdhetsmyndigheten. Varför var man tvungen att ta ifrån olika verksamheter som riktar sig direkt konkret till verksamhet som verkligen berör kvinnor, utsatta kvinnor? Tack för det. Då går ordet till Annika Strandhäll, Socialdemokraterna, för slutreplik. Varsågod. Ja, tack fru talman. Det är säkert så att det också finns en ökning. Men vi kan inte heller blunda för det, Desiree Petreus, att vi har ju, vilket vi vill ha, en väldigt bred definition. Samtyckeslagstiftningen har ju också breddat fältet för vad som anses vara ett sexualbrott. Och det är ju för att vi vill vara väldigt ambitiösa på det här området. När det gäller
Jämställdhetsmyndigheten så har vi ju haft den här debatten på lite olika sätt många gånger. Och jo, vi ska ha ett mainstreamat jämställdhetsarbete i alla myndigheter och hela politiken, för det behövs. Men vi behöver också ha ett ledarskap i form av Jämställdhetsmyndigheten som har fokus på den här frågan, samordnar arbetet, tar fram kunskapsunderlag, se till att det finns aktuell forskning på området. Det tror jag är bra. Tack. Tack, och därmed var replikskiftet med Desiree Pethrus, Kristdemokraterna, också avslutad. Och ordet för anförande går då till Alireza Akhondi, Centerpartiet. Och ni minns det här med in i mitten och ut vid sidan. Som en extra liten påminnelse. Varsågod, Alireza Akhondi. Tack, fru talman. Det har varit ett märkligt år, denna pandemins 2020. Ett omvälvande år på många sätt, både individuellt men också för oss som samhälle. Och det värsta är att krisen inte på något sätt är över. Smittspridningen av detta nya virus når just nu nya höjder, och vi har haft den högsta överdödligheten under en novembermånad sedan den spanska sjukan 1918. Svensk sjukvård har också snart nått sin maxkapacitet. I alla fall om man samtidigt ska mäkta med att både omhänderta patienter med andra sjukdomar än covid, men också förbereda sig för den enorma logistiska operation som maxvaccinering innebär. Flera av oss ledamöter har förutom de vanliga arbetsuppgifterna fått axla ett stort ansvar för att bidra till att de ekonomiska stödpaket som presenterats ska vara så träffsäkra som möjligt. Trots vårt gedigna arbete har det faktiskt funnits tillfällen där i alla fall jag känt att vi har varit på efterkälken. Trösten är väl någonstans att vi alla gör vad vi kan här och nu, och att vi också drar värdefulla erfarenheter inför framtida kriser. Vi har också tack vare historiskt stora stödpaket räddat hundratusentals svenska arbetstillfällen, hindrat många livskraftiga företag från att gå omkull och tillfört många miljarder till våra kommuner och regioner så att deras viktiga uppdrag ska kunna vidmakthållas. Fru talman, Sverige och världen står inför enorma utmaningar i pandemins spår. Inte bara i den akuta fas med att bekämpa viruset, men också de sociala problem, klyftor och tidigare tillkortakommanden som blivit än mer synbara här och nu. Många fattiga människor runt om i världen har fått ännu svårare att få mat på bordet. Globala värdekedjor har skadats. Nationalismen fått ännu mer luft under sina vingar. Och risken finns att årtionden av fattigdomsbekämpning omkullskastas, nya flyktingvågor, konflikter att blossa upp, varningssignalerna är många. Utöver pandemin brottas vi även med att hitta långsiktigt hållbara lösningar för klimatet, trots klimatförnekarnas försök att skjuta våra nödvändiga ansträngningar och satsningar i sank. Vi kan kort och gott konstatera att 2020-talet blir på riktigt utmanande. Den ekonomiska recession som världen går igenom kommer att kräva kraftfulla politiska åtgärder. Annars riskerar vi att fördjupa och förstärka de klyftor som vårt samhälle inte har eller haft gagn av. Det krävs politiskt mod och handlingskraft att genomföra strukturförändringar för att bana väg inför det som komma skall. Fru talman! Just nu genomför vi en historisk transformation av svensk arbetsmarknad. Jag är både glad och stolt över att Centerpartiet varit pådrivande inom ramen för januarisamarbetet att få igång de största arbetsrättsliga förändringarna sedan införandet av LAS. Kanske till och med sedan Saltsjöbadsavtalet från 1938. Att parterna, Svenskt Näringsliv, PTK och nu de största LO-förbunden, Kommunal och IF Metall, slutit detta historiska avtal innebär att vi kan riva en del av de barriärer som hindrat framförallt unga och utrikesfödda att träda in och få fäste på svensk arbetsmarknad. Men det är först nu det riktigt svåra arbetet börjar.
De närmaste månaderna måste vi arbeta fram ytterst teknisk och komplex lagstiftning som omhändertar parternas överenskommelse. Där vi dels gör förändringar i anställningsskyddslagen men också bygger ut och utvecklar omställningsmöjligheterna för den anställde. Det kommer att vara arbetsintensivt, det vill jag lova. Jag är dock stolt att få vara med på den här historiska resan, både i förhandlingsrummen men också här i Sveriges högsta beslutande församling. Fru talman, men det är inte allt som görs. Vi genomför också den kanske största förvaltningsreformen i svensk offentlig historia. Arbetsförmedlingen med dess enormt komplexa uppdrag är nu föremål för en genomgripande strukturförändring. För mig som har haft förmånen att i mitt civila arbete följa Arbetsförmedlingen och arbetsmarknadspolitiken på nära håll är det glädjande att vi ägnar oss åt både strukturer men också skruvar och muttrar. För just skruvar och muttrar är ytterst väsentliga i denna reform. Djävulen sitter i detaljerna, brukar vi säga. Och här finns det många detaljer att vara vaksam och noggrann kring. Det återstår fortfarande mycket arbete innan vi kan säga att vi har gjort jobbet. Men tro mig när jag säger att vi är på god väg. Vi är beslutsamma och jobbar hårt även i dessa digitala tider. Fru talman! I oktober 2020 kunde vi äntligen ge Arbetsförmedlingen i uppdrag att inleda arbetet med att införa ett så kallat intensivår för nyanlända inom ramen för etableringsuppdraget. Många har inte uppmärksammat intensivåret för vad det egentligen är, det vill säga en reformering av etableringsuppdraget som den borgerliga regeringen genomförde 2010. En reformering som hade ytterst goda intentioner men som inte mäktade med att se helheten. För arbetsmarknadspolitik är ett politikområde med många pusselbitar som måste passa ihop. Och där brukar politiken inte mäkta med att ta itu med fler än en pusselbit i taget. Men nu ska det bli ändring på detta. Vi lyfter på varje sten, vänder och vrider på varje aspekt, varje detalj för att kunna eliminera möjliga fallgropar. Vi gör det för att vi vill göra gott för Sverige, för skattebetalarna, men också för den enskilde som riskerar att hamna utanförskap. Vi gör det för vårt gemensamma bästa, inte för att det står i ett avtal. Januariavtalet är alltså inte målet, utan verktyget som vi använder oss av för att nå målet. Det ska ingen tvivla på. Fru talman! Centerpartiet står naturligtvis bakom utskottets betänkande och yrkar därför bifall till betänkandet i sin helhet. Det finns naturligtvis delar som vi nog hade velat se annorlunda, men så är det i ett samarbete. Man ger och man tar. Tiden räcker inte heller till att lösa allt som vi vill lösa, även om vi centerpartister är duktiga på att använda dygnets alla timmar. Fru talman, pandemin har och kommer att leda till att fler blir arbetslösa och därmed riskerar att fördjupa klyftor som har funnits sedan tidigare. Syftar framförallt på det faktum att många med utrikes bakgrund som inte lyckades få ett arbete ens under en högkonjunktur och som kommer att få det än svårare att komma in och få fäste på en betydligt tuffare arbetsmarknad. Vi behöver därför fortsätta och intensifiera våra ansträngningar och utforma kloka förslag till hur vi kan få en bättre integration och inkludering. Hur vi kan ta vara på människors drivkraft och kompetens istället för att förpassa dem till läktaren. Ett steg i den riktningen är Kliva-utredningen som vi precis har mottagit och ska omhänderta på ett klokt sätt. Språket är en nyckelfaktor i den enskildes möjligheter att få fäste på arbetsmarknaden. Och ja, SFI är idag ett hinder istället för en möjlighet. Genomströmningen är urusel, kvaliteten under all kritik, innehållet tveksamt. Därför kommer jag tillsammans med mina kollegor att vara ytterst pådrivande i att reformera SFI i grunden och ge denna utbildningsform det kvalitetslyft som vi alla förtjänar. Fru talman, jämställdhet, nästa tema för dagens debatt, är ett politikområde som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Jämställdhet är för mig inte ett modeord utan handlar om värderingar. Det handlar om att se människan, hennes kompetens, hennes drivkraft, att skapa möjligheter, ge livschanser, bryta destruktiva strukturer,
Att vi än idag har osakliga löneskillnader på svensk arbetsmarknad är ett misslyckande för oss alla, för att ta ett exempel. Fru talman, just nu i pandemins spår står hundratusentals kvinnor i frontlinjen och arbetar intensivt med att hålla oss säkra och rädda liv. Ta hand om våra barn i förskolor och skolor, omsorgen av våra äldre, ja, listan kan göras långt. Låt oss inte nöja oss med applåder och fina ord, utan ta värdefulla steg för att det också ska synas i praktiken. Att vi alla bidrar till att göra jämställdheten som en självklar del i arbetslivet. En sådan utveckling gagnar oss alla och gör världen till ett betydligt rikare plats. Tyvärr ser vi dock i spåren av den mest genomgripande krisen i modern tid att utvecklingen går åt fel håll och att vi istället riskerar att få en jämställdhetskris. Fru talman! För att rusta samhället och ekonomin krävs det investeringar i välfärden och reformer som ökar jämställdheten mellan kvinnor och män. 8 månader in i pandemin kan vi dock tydligt se att krisen slår olika mot män och kvinnor och att könsklyftorna lever kvar i vårt med internationella mått mätt jämställda land. Redan före krisen fanns en kraftig ekonomisk klyfta mellan mäns och kvinnors livsinkomster, besparingar och pensioner. Något som ger kvinnor ett sämre utgångsläge vid arbetslöshet. Det är inget vi kan acceptera och det är något som vi måste adressera. Risken finns också att de historiska krispaket som vi nu har sjösatt de senaste månaderna förstärker en negativ utveckling på jämställdhetsområdet eftersom de bygger på befintliga strukturer. Därför är det nu centralt att vi följer upp våra insatser med tydliga jämställdhetsglasögon och att vi har detta viktiga perspektiv med oss i det fortsatta arbetet. Det gäller naturligtvis både i den akuta fasen och när det kommer till stimulansåtgärder som behöver komma på plats när vi ska kickstarta ekonomin på nytt. Fru talman! Jämställdhet är inte bara vackra ord i diverse policydokument. Det måste avspegla sig i faktiskt utfall. Det måste kunna mätas mer effektivt, kanske rent av med könsuppdelad statistik. Menar vi allvar med att nå målet som vi har antagit om ekonomisk jämställdhet måste vi säkerställa att de gemensamma resurserna fördelas på ett sätt som stimulerar en sådan utveckling. Jag inser att jag har skrivit ett på tok för långt anförande, men vill avsluta med en uppmaning. Och det är en uppmaning till alla män där ute. Det är dags att även vi män tar ton i jämställdhetsdebatten och visar att vi är beredda att ta ansvar för att kvinnor och män ska ha samma rättigheter och få betalt för sina insatser på samma förutsättningar. Vi behöver hjälpa till att förändra samhällets syn på arbetsmarknad, familjeliv och ansvar. Jämställdhet är inte en kvinnofråga. Det är frågor som angår oss alla. Tack för ordet. Tack för det. Jag noterar att ledamoten överskred den anmälda tiden med 50%. Då var det begärt replik på anförandet och den repliken har begärts av Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket. När man läser Centerpartiets motion på det här området så märker man ett ganska tydligt fokus på just ekonomiska frågor. Alltså idén om att om utrikesfödda lyckas bättre på arbetsmarknaden så är problemet löst. Vi tror inte att det är så enkelt. Vi tycker att det är ganska uppenbart att integrationsutmaningen, som det brukar kallas, även har en kulturell dimension och att en mångfald av värderingar som Centerpartiet står bakom ibland medför en del problem. Ett sådant problem är tvångsäktenskap av barn, vilket blivit vanligare eftersom många människor från länder där det här är en kulturell norm flyttar till Sverige. En av Centerns toppolitiker uttalade för ett par år sedan angående barnäktenskap att om de kommer hit som asylsökande ska deras kultur gälla. Slutcitat. Centerns ungdomsförbund vill ju att brottet sexuellt utnyttjande av barn delvis ska avskaffas och det verkar finnas en bredare kultur inom partiet som är väldigt liberal i den här frågan. Det är också så att Centerpartiet är det enda partiet i den här kammaren som inte har en kommittémotion som nämner just barnäktenskap eller tvångsäktenskap av barn.
Jag skulle därför vilja passa på att fråga Alireza Akhondi om han är nöjd med regeringens arbete på det här området eller om Centerpartiet har någon egen politik för att just hantera det här problemet. Tack. Tack för det. Då går ordet till Alireza Akhondi. Varsågod. Fru talman, tack för frågan, Ludvig Aspling. Jag är lite osäker på om jag faktiskt förstod frågan. Var det fokus på barnäktenskap? Jag satt i som i referensgruppen i den utredning som nyligen har presenterat sina slutsatser där frågor om barnäktenskap avhandlas. Och jag vill ju vara väldigt tydlig med att för Centerpartiet har den här frågan aldrig varit särskilt dramatisk i det avseendet att vi är helt enkelt inte för barnäktenskap. Punkt. Så de här hänvisningarna som Ludvig Aspling försöker göra gällande, det är ju ingenting som jag känner igen trots mina 18 år i Centerpartiet. Sen undrar jag lite grann kring Ludvig Asplings fixering vid kulturer. Jag förstår ärligt inte vad problematiken ligger i att vi bejakar mångfald och olikheter. Att människor samtidigt som de är en del av majoritetssamhället följer lagar och regler och arbetar och bidrar till vår gemensamma utveckling inte ska behöva ge upp en del av sin egen identitet. Det känns ju bara märkligt och det för mig osökt, alltså för mina tankar osökt till värderingar och normer som var gällande under 30-talet. Tack för det. Slutreplik, Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman. Jag tycker det var bra att Alireza Akhondi kunde göra ett sånt tydligt ställningstagande i den här frågan. Det gör att jag känner mig lite mer trygg nu efter att ha hört svaret. Anledningen till att jag lyfter det här, det är för att jag tror att den mångfald av värderingar som vi just nu har i Sverige är ett av landets största problem. Mångfald i sig är inget problem för mig. Jag är själv gift med en invandrare. Vi har ett väldigt mångkulturellt hem. Men en mångfald av värderingar utan en begränsande princip, vilket jag har lyft tidigare i den här debatten, är ett väldigt stort problem. Därför att värderingar som inte hör hemma i ett civiliserat samhälle, barnäktenskap till exempel, där måste vi stå enade och vara tydliga på alla sätt det går. Tack. Tack för det. Och slutreplik, Alireza Akhondi, Centerpartiet. Varsågod. Ja, fru talman. Ludvig Aspling återkommer till begreppet begränsande princip. Och jag skulle faktiskt vilja veta vad som egentligen menas med det. Faktiskt, vi står här i Sveriges högsta beslutande församling i den här kammaren. Vi är lagstiftare, vi stiftar lagar som människor ska förhålla sig till. Vad är det för andra typer av begränsande principer som Sverigedemokraterna och Ludvig Aspling är ute efter? Kan inte ni för en gångs skull prata klarspråk så att vi alla förstår vad är det egentligen som ni vill motverka och vilka värderingar vill ni kunna liksom styra över? Tack, och då får vi då konstatera att detta var en retorisk fråga eftersom det inte finns fler repliker för ledamoten Aspling. Då är det replikskiftet avslutat och ordet för anförande går då till Malin Danielsson, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Dagens debatt handlar om hur vi ska främja integration och jämställdhet och motverka segregation och diskriminering. Så låt oss fokusera en stund på segregation. När vi pratar om segregation så pratar vi oftast om utsatta områden. Men jag tycker att vi borde prata om utsatta människor. Vuxna människor som inte har frihet och stolthet som de flesta andra upplever när de lämnar jobbet för dagen. Och vet att på den 25:e kommer lönen in på kontot så att man kan försörja sin familj.
Unga flickor och pojkar som begränsas i hur de får leva och vem de får älska på grund av traditioner som inte är förenliga med våra grundläggande demokratiska värderingar som jämställdhet och barns rättigheter. Och barn som aldrig kan läsa läxorna i lugn och ro eftersom de bor tillsammans med ytterligare en eller två familjer i den redan trånga lägenheten. Dessa människor behöver vi ha på näthinnan när vi sätter mål för ett jämlikt samhälle om integration och för minskad segregation. Att riva hinder, frigöra drivkrafter och skapa möjligheter för de som lever i minst frihet är det som får mig och många andra liberala politiker ute i vårt avlånga land att fortsätta år ut och år in att engagera oss. För om vi river hinder och skapar möjligheter så frigörs också drivkrafter som finns hos de allra flesta. Som Kavar till exempel, som växte upp i Afghanistan där hon som flicka inte fick tillgång till utbildning men lärde sig ändå på egen hand. Och som nu, efter 2 år i Sverige, jobbar som personlig assistent på dagarna och utbildar sig till undersköterska på kvällarna. Tack vare att hon deltog i etableringslyftet som ger en intensivkurs i svenska samtidigt som det hon behöver för att kunna utföra ett arbete. Lösningen är inte revolutionerande eller unik. Det handlar om ett jobb att gå till. En skola som möter upp och kompenserar för det som hemmet inte kan ge i form av framtidstro och kunskap. Och för dem som inte har fötts med svenska som modersmål så är en av nycklarna språket. Segregation uppstår när många som lever i ofrihet bor i samma område. Liberalerna var tidigt ute och uppmärksammade det genom det vi kallade utanförskapets karta. Där vi varnade för en oroväckande utveckling i vissa bostadsområden där andelen som förvärvsarbetare var låg och skolresultaten var låga. Och tyvärr har dessa områden ökat i antal. De allra flesta som växer upp i ett utsatt område idag går det bra för. De allra flesta som bor i ett utsatt område har ett jobb och gör rätt för sig. Men det finns en grupp som växer upp utan framtidstro och för dessa så finns det en risk att hamna snett. Därför är budgettillskottet för sociala insatser i just dessa områden otroligt viktigt. Det handlar inte om projektbidrag utan om att förstärka viktig verksamhet som kommunen redan idag bedriver inom ramen för det brottsförebyggande arbetet. Det kan handla om att stärka samarbetet mellan skola och socialtjänst genom sociala insatsgrupper som hjälper ungar som hamnat snett att välja bättre vägar för framtiden. Sociala insatsgrupper och mer omfattande förebyggande arbete är också några av de saker som Liberalerna lyfter upp i det vi kallar förortslyftet. Med viktiga och genomgripande förslag för att fler ska känna sig stolta över och trygga i sina bostadsområden. Vårt mål är att Sverige ska bli möjligheternas land oavsett vilken bakgrund man har och oavsett var man växer upp. Fru talman, den andra delen av budgetområdet handlar om jämställdhet. Liberalerna tycker att jämställdhetsfrågorna behöver få ett större utrymme i debatten. Vi tycker att det är bra att det nu finns en myndighet som har till ansvar att lyfta upp de områden där kvinnor och män inte bedöms efter samma måttstock. Eller där förväntningarna på de två könen är olika vilket leder till personers livschanser begränsas. För fortfarande är det så att en kvinnas genomsnittliga livsarbetsinkomst är mer än 3 miljoner kronor lägre än en mans. Fortfarande tas bara en dryg fjärdedel av föräldraledigheten ut av män. Fortfarande är normen att det är kvinnan som går ner på deltid ifall det behövs för att klara vardagen med småbarnen. Fortfarande släpar pojkars skolresultat efter flickornas och med det följder som det blir för framtida möjligheter i livet. Och för de flickor, kvinnor, pojkar och män som varje dag lever i ofrihet på grund av omgivningens hederstänkande är jämställdhet fortfarande bara ett tomt ord. Sverige är kanske världens mest jämställda land, men vi har en bra bit kvar till att faktiskt vara helt jämställt. En av Liberalernas viktigaste vinster i den här budgeten är att vi nu slår fast att arbetet mot hedersrelaterat våld och förtryck ska bedrivas långsiktigt. Kompetensteamet mot hedersrelaterat våld och förtryck vid Länsstyrelsen i Östergötlands län permanentas och blir ett nationellt kompetenscentrum. Även Länsstyrelsens uppdrag att bekämpa mäns våld mot kvinnor, våld i nära relationer, hedersrelaterat våld och förtryck samt prostitution och människohandel kommer att permanentas, dock finansieras det inom ett annat budgetområde.
Arbetet mot våld i nära relationer aktualiseras tyvärr än mer i den pågående pandemin. Och därför drev Liberalerna igenom extra stöd till civilsamhället och däribland kvinnojourerna i en av de extra ändringsbudgetarna som fattats beslut om under året. Och behovet kvarstår tyvärr. Inte minst nu när storhelgerna närmar sig, som är en utsatt tid för många barn och kvinnor, även när vi inte har en pandemi. Avslutningsvis, fru talman, så noterar jag att det finns partier i den här kammaren som inte anser att vi behöver en diskrimineringsombudsman i Sverige. En nylig rapport visar att 37% av de anmälningarna som kom in till diskrimineringsombudsmannen 2015-2019 handlade om diskriminering av personer med funktionsnedsättningar. Att få leva utan att diskrimineras på grund av funktionsnedsättning, kön, religion, sexuell läggning, etnisk bakgrund, ålder, det är en rättighet som vi liberaler har tagit strid för. Att lägga ner diskrimineringsombudsmannen skulle backa tiden till ett sämre samhälle för de som riskerar att utsättas för diskriminering, något som vi aldrig skulle kunna medverka till. Med det yrkar jag bifall till utskottets betänkande. Tack för det. Tack för det, och på anförandet har replik begärts av Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. En rejäl del av anslaget inom det här utgiftsområdet går ju till stöd för föreningar baserad på etnisk grund, vilket är en typ av ideell förening som syftar till att hjälpa personer med rötter i andra länder att bevara det landets kultur. I vår budget så avvecklar vi det här anslaget, dels därför att vi inte ser det som Sveriges skattebetalares uppgift att finansiera till exempel irakisk kultur, men även för att vi inte tycker att det behövs. Om vi tar Irak som exempel så är det ett land som har en 5000-årig historia från Sumer och Babylon till dagens nationalstat. De kommer att klara sig ett litet tag till utan pengar från Sverige, det är jag säker på. Ett annat skäl att se över det här anslaget är ju vad forskningen säger om den här typen av föreningar. Bland annat Paul Collier, professor i public policy vid universitetet vid Oxford, hävdar att den här typen av föreningar tenderar till att försvåra för invandrare att integrera sig i nya länder. Detta eftersom sådana föreningar ofta försöker avskärma medlemmarna från majoritetskulturen och istället får dem att vända sig till sina traditionella ledare och bevara inte bara kultur utan även vissa livsmönster från hemlandet som inte alltid passar in i det nya samhället. Det finns fler forskare som har tittat på det här och kommit fram till ungefär samma slutsats. Jag skulle därför vilja fråga Malin Danielsson dels om hon känner till den forskning som finns kring den här typen av organisationer. Och dels om hon kan peka på någon forskning som visar att den här typen av föreningar gör någon faktiskt nytta i integrationshänseende. Tack. Tack för det. Ordet går till Malin Danielsson, Liberalerna. Varsågod. Fru talman och Ludvig Asplund, ja, jag känner till att det finns forskning som visar på det här och det är ju väldigt beklämmande ifall man inte använder de statsbidragen som man får som förening på ett sätt som är förenligt med till exempel demokratiska, grundläggande demokratiska värderingar som vi har i vårt land. Men jag tror också som liberal på att man faktiskt kan ha flera olika kulturer. Man kan ha en svensk kultur samtidigt som man har en iransk kultur till exempel. Det behöver inte vara oförenligt med varandra. Och därför ser jag att det kan finnas en poäng i att man fortsätter att bevara sitt kulturarv. Precis som man som svensk när man bor utomlands ofta vill bevara mer av de traditioner man har och upprätthålla dem, så vill man ju det såklart ifall man flyttar till ett annat land hit till Sverige. Jag ser inte en motsättning mellan det, men jag ser ett stort problem ifall pengarna används på ett sätt som de inte ska användas. Och det är någonting som vi liberaler driver på i budgetförhandlingar och på olika sätt när vi följer upp myndigheterna. Tack, då går ordet för slutreplik till Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket. Ja, Malin Danielsson säger alltså att om en svensk då flyttar utomlands så kanske de skulle vilja bevara sin kultur eller delar av den. Ja, jo, visst, absolut. Jag har själv bott utomlands i 7 år, lite drygt. Jag har aldrig tänkt en tanke på att gå till en japansk myndighet och be dem att finansiera min svenska kulturförening. Det skulle vara skrattretande. De skulle ju tro att jag var inte klok om jag skulle försöka göra en sån sak. Jag är glad att Malin Danielsson har satt sig in i forskningen. Jag har pratat om det här förut i den här kammaren och jag har varit ganska ensam. Motsättningen då som Malin Danielsson inte ser, jag kan förklara den på ett väldigt enkelt sätt. Vi lägger pengar på integrationspolitik, alltså för att integrera invandrare. Sen lägger vi pengar på såna här organisationer som har den bieffekten att den motverkar invandrares integrering.
så som forskningen visar. Anser Malin Danielsson att det är ett ansvarsfullt sätt att hantera offentliga pengar? Att satsa pengar som ska bidra till ett visst ändamål och sen andra pengar som ska motverka samma ändamål? Tack. Tack för det. Då går ordet för slutreplik till Malin Danielsson, Liberalerna. Varsågod. Fru talman och Ludvig Asplind. Jag tycker du förenklar verkligheten lite väl mycket här. Jag tror inte man kan dra helt och hållet om slutsatserna. Det finns en hel del föreningar som gör ett otroligt omfattande integrationsarbete som har en kulturell bakgrund. Nej, du skulle inte gå till ett annat land och söka medel för den här typen av organisering. Och det är för att Sverige är unikt. Vi har statlig finansiering, kommunal finansiering av ett väldigt omfattande föreningsliv. Och det kan bygga på att du delar värderingar och arbetar som scouter, det kan bygga på etniska bakgrunder, det kan byggas på att du engagerar dig i jämställdhetsfrågor, och det tycker jag är unikt och fantastiskt med Sverige. Sen ska vi se till att avarter inte finns, men jag tror att det kan gynna integrationen precis lika mycket som att man träffas inom scouterna eller om man träffas inom en etnisk förening tillsammans med andra. Tack, och därmed var det replikskiftet avslutat, och ordet för anförandet går då till Leila Ali Elmi, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, diskrimineringsfrågorna berör många människor i vårt samhälle, bland annat olika etniska minoriteter, människor med funktionsnedsättning, hbtq-personer och äldre. Utgiftsområdet som vi debatterar handlar om flera ämnesområden. Jag väljer här att lägga fokus på diskriminering och integration. Fru talman, vi är i en tid där toleransen mellan människor minskar, inte bara i Sverige utan i en stor del av världen. Läget i världen är oroligt och människors förståelse för varandra minskar. Värdegrunden som Sverige och andra demokratier vilar på är hotad. När det gäller rasism och diskriminering pekar mycket i världen mot en negativ utveckling. Det är lätt att förstå att Black Lives Matter-rörelsen har vuxit så mycket i år. Men många menar att Sverige inte har haft samma problem eller att rasism är något som inte berör Sverige på samma sätt som andra länder. Men det är viktigt att komma ihåg att vi också har en historia av rasism och diskriminering. Sverige har en mörk historia av slavhandel. Sverige har varit världsledande på så kallad rashygiensforskning. Sverige har haft ett judereglement som inte skiljer sig så mycket från segregationslagarna i USA. Sverige har haft lobotomering, tvångssteriliseringar och utfört experiment på tvångsintagna barn med psykisk och intellektuell funktionsnedsättning. Exemplen är många. Självklart har mycket blivit bättre, men diskriminering och rasism finns i högsta grad fortfarande och tar sig i olika uttryck. Den med utländskt klingande namn blir i lägre grad kallad till anställningsintervju, och de rasistiska hatbrotten fortsätter att dominera hatbrottsstatistiken. Afrosvenskar behöver en forskarutbildning för att komma upp i samma disponibla inkomst som en person i övriga befolkningen med en treårig utbildning efter gymnasiet. Diskriminering och rasism har varit ett problem. Det är ett problem och det kommer fortsätta att vara ett problem om vi inte aktivt motarbetar det. Men ett parti i Sveriges riksdag, Sverigedemokraterna, påstår att diskriminering inte existerar och vill lägga ner diskrimineringsombudsmannen. Den som inte ser rasismen och diskriminering är antingen en struts eller sverigedemokrat. I Sverige har regeringen tagit fram en nationell plan mot rasism och gett Forum för levande historia i uppdrag att samordna arbetet. Med planen utformas en struktur för samordning och uppföljning som lägger grunden för ett långsiktigt strategiskt arbete mot rasism. Vidare har vi bland annat inrättat ett nationellt forskningsprogram mot rasism och satsat på att komma åt hatbrott på nätet och stärkt civilsamhällets viktiga arbete. Regeringens arbete är viktigt, men vi behöver flera partier i Sveriges riksdag som tydligt markerar mot rasism, diskriminering, hat, hot i den tid vi befinner oss i.
Jag är genuint orolig över att Moderaterna och Kristdemokraterna kan tänka sig samregera med ett parti som visar ett så kapitalt ointresse och total nonchalans för människors upplevelse av diskriminering och rasism, och som genom sin politik och retorik spär på problemen med diskriminering och rasism. Fru talman, nu ska jag växla över till integrationsområdet. Det finns en utbredd bild av att Sverige totalt har misslyckats med integrationen. Den bilden stämmer inte. Sverige gör bra ifrån sig jämfört med andra OECD-länder. Det visar den mätningen OECD själv gör på länders olika integrationsförmåga. I den mätningen är Sverige nummer ett på listan. Men vi kan inte nöja oss med det. Jag tror att alla vi här delar bilden att det finns integrationsproblem i vårt samhälle. Därför satsar regeringen på en rad olika åtgärder för att förbättra integrationen och för att asylsökande ska bli delaktiga i samhället från dag ett. Det parti som är mest kritiskt i Sveriges integrationspolitik menar att den här regeringen och tidigare regeringar har hållit på med samma politik och att det inte har funkat. Trots deras alarmistiska och missvisande bild angående Sveriges integrationspolitik föreslår de faktiskt nästan ingenting. Det tycks vara status quo som gäller. Det är svårt att förstå bristen på förslag från de som anser att Sverige håller på att gå sönder. I integrationsdebatten har SD starkt bidragit till att förskjuta fokus till andra samhällsproblem, såsom kriminalitet. De kopplar ihop olika förteelser och får det låta som att invandring skulle vara synonymt med kriminalitet. De pekar på kriminalitet och segregation. De pekar på kriminalitet och segregation som en och samma sak. Och jag tror att många med mig här, som har en annan bakgrund än etnisk svensk upprörs av den här beskrivningen av samhällsproblemen. Debattklimatet har hårdnat. Det löser inga problem utan bidrar istället till polarisering. Jag vill verkligen inte förminska de problem vi har i Sverige när det gäller till exempel gängkriminalitet. Vi behöver dock föra en nyanserad debatt kring frågorna och inte förenkla på det sätt som SD återkommande väljer att göra. Enligt polisens uppgifter finns det idag i Sverige 5 000 aktiva gängkriminella. Över 2 miljoner människor med invandrarbakgrund bor i Sverige. Att misstänkliggöra 2 miljoner människor är oacceptabelt. Det polariserar dessutom och försvårar arbetet med både segregation och integration. Men det som förvånar mig mest är inte SDs retorik i frågorna, utan att de helt saknar politik för integration och mot segregation. De avvisar alla resurser som regeringen riktar till för att motverka segregation, samtidigt som de också vill lägga ner delegationen mot segregation. De satsningar som regeringen gör på detta område är viktiga för att vårt samhälle ska hålla ihop och fungera. Men vi behöver också framöver göra mer, och jag önskar att vi blir så många som möjligt som kan göra detta tillsammans. Med det vill jag yrka bifall till utskottets betänkande på utgiftsområde 13. Tack. Tack för det. Och då går ordet till statsrådet Åsa Lindhagen, Miljöpartiet, för anförande. Varsågod. Fru talman, vi lever i tider när det blåser en del kalla vindar i världen. Det är vindar som strävar efter att vända oss människor mot varandra. Vindar som är farliga för våra öppna demokratiska samhällen. Farliga för den livsavgörande kampen mot klimatförändringarna. Farliga för den fria pressen, mänskliga rättigheter och principen om alla människors lika värde. Och farliga för jämställdheten och kvinnors rättigheter. Här i Sverige varnar Säkerhetspolisen för högerextremism och islamistisk extremism. Där är krafter som sprider hat mot kvinnor, hbtq-personer, afrosvenska, judar, muslimer, romer, samer och andra minoriteter. Och jag tror att vi är många i det här landet som vet att priset för att vara tyst i Sverige,
Det har blivit för högt. Som ser hur gränser överskrids för vad som är acceptabelt i en välmående demokrati och ett anständigt samhälle. Och som inte kommer stå tysta bredvid och se de här gränserna överskridas. Vi kommer inte att tillåta diskriminering, rasism och kvinnohat. Vi kommer att agera. Och allra störst ansvar för att agera vilar på oss politiker. Att säga stopp och att göra något åt problemen. I statsbudgeten för nästa år fortsätter vi satsningen på arbetet mot rasism och hatbrott. Det handlar om resurser till mer kunskap och forskning, utbildningsinsatser och stöd till civilsamhället. Vi har också fördubblat resurserna i årets budget till arbetet för hbtq-personers rättigheter och den satsningen fortsätter. Fru talman, var tredje vecka mördas en kvinna av sin man, exman eller pojkvän. Var tredje vecka mördas en kvinna. Av en person som hon en gång trodde skulle älska henne. Men det var ingen kärlek. Det var hot, kontroll och hat. Varje dag utsätts flickor och kvinnor för mäns våld mot kvinnor, killars våld mot tjejer, hedersrättighet, våld och förtryck, prostitution och människohandel. Det handlar om grov brottslighet. Och det är ett av våra största jämställdhetsproblem och samhällsproblem i Sverige att flickor och kvinnor inte kan vara trygga. Flickor och kvinnor runt om i vårt land utsätts för hedersrättighet, våld och förtryck. Som även kan drabba pojkar och icke-binära med allt ifrån begränsningar av klädsel och yrkesval till utsatthet för könsstympning, tvångsgifte och ytterst hedersmord. Det finns flickor i Sverige som ligger sömnlösa om nätterna av oro för att giftas bort och utsättas för våldtäkter. Vi har också uppskattningsvis 200 000 barn i Sverige som lever i hem där det förekommer våld. Det handlar om våld mellan de vuxna, oftast pappas våld mot mamma, eller mot barnen, eller både och. Och att uppleva pappas våld mot mamma är lika skadligt för ett barn som att själv utsättas för våld. Att på den plats där barnet mer än någon annanstans skulle få känna sig tryggt, i hemmet, där bor istället rädslan, smärtan, oron och ångesten. Så ska inget barn behöva ha det. Inget barn och ingen kvinna ska behöva vara rädd i sitt eget hem. Eller i det offentliga rummet, på arbetsplatsen, i skolan. Ingen. I budgeten som regeringen, Centerpartiet och Liberalerna har lagt fram så satsar vi 30 miljoner kronor för att permanenta kompetensteamet vid Länsstyrelsen i Östergötland och utveckla det till ett nationellt kompetenscentrum mot hedersrättighet, våld och förtryck. Det här är ett oerhört viktigt steg framåt. Vi satsar också ytterligare 180 miljoner kronor på arbetet mot hedersvåld så att vi kan bli bättre i samhället på att ge stöd till utsatta och bekämpa våldet. Sveriges livsviktiga kvinnor- och tjejjourer får fortsatt 100 miljoner kronor i statsbidrag. Vi permanentar länsstyrelsernas uppdrag att motverka mäns våld mot kvinnor och hedersrättighet, våld och förtryck. Här ligger 100 miljoner kronor i budget och det är inte en dag för tidigt att de här uppdragen blir permanenta. Det behövs långsiktighet i det här arbetet. Och så satsar vi 30 miljoner kronor på återfallsförebyggande åtgärder i kommunerna riktat till våldsutövare. Vi måste se till att de som utövar våld slutar med det. Mäns våld mot kvinnor och hedersrättighet, våld och förtryck måste få ett stopp. Kampen mot våldet är inte över innan alla kvinnor och flickor och barn i vårt samhälle kan leva i trygghet. Fru talman, nu i dagarna så kom resultatet av Migrant Integration Policy Index som nämndes här tidigare av Leila Ali Elmi. Det är ett index som mäter hur framgångsrika länder är på integration. Här jämförs en rad olika länder. Det är alla EU-länder, det är Kanada, det är Schweiz med flera. I den förra mätningen från 2015 ingick 38 länder i mätningen och av de 38 länderna kom Sverige ut på plats nummer 1. I den nya mätningen som presenterades för bara några dagar där 52 länder ingick kom Sverige ut bland topp 3. Det görs mycket bra integrationsarbete i kommuner, regioner,
myndigheter, civilsamhälle, näringsliv som inte uppmärksammas som det förtjänar. Och jag vill därför passa på att i den här debatten säga ett stort tack till alla er runt om i det här landet som kämpar för att ge nya svenskar, vuxna och barn en bra start här i Sverige. Ett stort och innerligt tack till er. Sen måste vi från politiken göra vårt jobb. Vi har ett ansvar att se till att förbättra integrationen. Det spelar ingen roll vad Sverige kommer ut på för placeringar, om det är topplaceringar. Det finns väl ingen politiker i det här landet som tycker att det är bra som det är. Det vore ju absurt. Nej, vi måste bli bättre på integration, på att ge människor bra möjligheter till en god etablering i Sverige. Det är bra för individen, det är bra för samhället. Och en viktig sak som vi måste göra är att bli bättre på att ge utrikesfödda kvinnor möjligheter att etablera sig, ta tillvara på deras kompetens. Där gör vi inte tillräckligt bra ifrån oss. Sedan tidigare så har vi utökat och förbättrat samhällsorienteringen till 100 timmar och stärkt insatserna för föräldralediga, något som gynnar inte minst utrikesfödda kvinnor. Och i statsbudgeten för nästa år så satsar vi 60 miljoner kronor på att förbättra samhällsinformationen för asylsökande. Integrationen behöver börja från dag ett i Sverige. Vi lägger också 200 miljoner kronor på det särskilda statsbidraget till de kommuner som har tagit ett stort ansvar för flyktingmottagandet. Och nu i april nästa år införs ett intensivår inom etableringen. Mer måste göras för att förbättra integrationen. Fru talman, vi måste också bekämpa segregationen. Vi har en skolsegregation som påverkar barns möjligheter till en god skolgång, något av det viktigaste som finns i ett barns liv. Vi har barnfamiljer som lever i hemlöshet i Sverige, ofta ensamstående kvinnor med barn. Vi har stora skillnader mellan människor när det gäller ekonomisk standard, när det gäller trygghet och när det gäller hälsa och livslängd som varierar kraftigt mellan olika bostadsområden, där den som lever i fattigdom i Sverige löper ökad risk att dö i förtid. En oerhört viktig faktor som driver fram segregation, det är ekonomiska klyftor. Om man vill minska segregationen så är det en hel del som skulle bli bättre på sikt om klyftorna minskade. I Sverige har dock utvecklingen varit precis tvärtom. Här har klyftorna istället ökat. Och de här klyftorna har blivit ännu tydligare under coronakrisen. Fler människor dör av covid-19 i områden med socioekonomiska utmaningar. Här finns människor som inte kan ta bilen eller jobba hemma. Och det är den dubbla orättvisan, fru talman, att krisen nästan alltid slår hårdare mot de som redan har det svårt. Mer måste göras för att bekämpa segregationen och ge alla barn goda uppväxtvillkor. I budgeten ligger en satsning på 250 miljoner kronor i statsbidrag för sociala insatser i utsatta områden. Och därutöver läggs också 250 miljoner kronor på statsbidrag till kommuner, regioner och civilsamhälle för att motverka och minska segregation. Fru talman, jag skulle vilja avsluta med att säga att vi lever i tider när vi hör starka röster som säger: vi människor gör bäst i att tänka på oss själva. Vi behöver rå om vårt eget hus. Det är så att medmänskligheten har faktiskt gränser. Och då tänker jag att det kanske är viktigare än på mycket länge att komma ihåg att minnas vår historia. Att det som har byggt det här landet starkt, det som har tagit Sverige från att vara ett land i djupaste fattigdom till att bli ett av världens rikaste och mest framgångsrika länder, det var de röster som en gång i tiden istället sa: låt oss ta hand om varandra i det här landet. Låt oss bygga en gemensam välfärd, ett yttersta skyddsnät, ett land som vilar på en grund av gemenskap och solidaritet. Och den solidariteten har byggt Sverige oerhört starkt. Och vi får inte glömma det, att starka och jämställda samhällen bygger vi tillsammans. Tack. Tack för det. Och på anförandet har replik begärts av Desiree Petrus, Kristdemokraterna. Varsågod.
Tack fru talman och tack statsrådet för att hon deltar här idag i debatten. Det är väldigt viktigt att statsråden är med på våra debatter och lyssnar in hur debatten går och så. Och också lyfter förstås vad regeringen gör. Jag skulle vilja återkomma just till den frågan som handlar om våld mot kvinnor, som jag tror engagerar oss båda två. Och det är ju tyvärr så att siffror talar sitt tydliga språk, och det går ju faktiskt inte så bra. Det går ju inte åt rätt håll. Och det är trots de åtgärder som statsrådet här lyfter. Och min fråga är, vad är det mer som kan göras? Vad är det som gör att det inte får ett genomslag? Är det attityder och värderingar eller är det straffen? Vad ser statsrådet? Vi tror ju att det är alldeles för få som döms till exempel för den här typen av brott. Och att många kvinnor när det gäller framförallt våldtäkter orkar inte anmäla för att man vet att man ändå inte kanske får upprättelse i en domstol. Väldigt få att gå till åtal. Så lite om statsrådet kan säga någonting där. Sen fick jag ju inte svar från Socialdemokraternas jämställdhetspolitiska talesperson. Hon kunde inte svara på frågan om NCK i Uppsala. Varför man inte har så att säga, återgått till ett grundanslag som var enligt tidigare budget för dem. Det kanske statsrådet kan svara på. Och sen har jag en fråga kring kvinnor och tjejjourerna. För att ju mer resurser vi har gett till dem så har kommunerna istället dragit in sina resurser. Och då är min fråga, vad kan man göra för att kommunerna inte ska dra in resurser när staten ökar sina bidrag till kvinnor och tjejjourerna? Vi har ju stått bakom det förslaget att ge mer medel till dem. Men om statsrådet kunde ge en liten svar på det. Tack. Tack för det, statsrådet Åsa Lindhagen. Varsågod. Tack fru talman och tack för vänliga inledande ord och för väldigt viktiga frågor som Desiree Petrus lyfter. Jag tänkte vi kan börja med vad behöver göras. Vi skulle kunna stå i timmar och prata om vad som behöver göras. Det här är ingen quick fix. Vi kommer inte lösa mäns våld mot kvinnor och hedersrelaterat våld och förtryck fort, tyvärr. Jag tänker att det är många olika saker vi behöver göra. Vi behöver jobba förebyggande. Vi behöver jobba med normer och värderingar. Vi har ett stort problem att vi har killar och män. De flesta killar och män utövar inte våld. Men av de som gör det så är den absoluta majoriteten killar och män. Vi behöver göra upp med machokulturen och vi behöver börja med det väldigt tidigt redan i skolan. Vi behöver också bli bättre på att ge skydd och stöd. Både akut skydd och stöd men också långsiktigt. Hur tar man sig ut på bostadsmarknaden till exempel efter att ha bott i ett skyddat boende? Hur startar man om sitt liv? Jag nämnde hemlöshet här tidigare. En del av de kvinnor och barn som är hemlösa är det på grund av att de har flytt från en våldsutövare. Där behöver vi göra bättre ifrån oss ur samhällets sida. Rättsväsendet lyftes. Jag håller helt med av vikten av att man ska kunna få ett gott stöd också när man vänder sig till rättsväsendet och varit utsatt för brott. Vi har just nu historiska satsningar på polisen och där har ju polisen rekryterat 150 nya medarbetare för att jobba med brott i nära relation. Det är ett väldigt viktigt steg framåt och jag tror att det är oerhört viktigt att vi tar de här brotten på största allvar, för det här är allvarlig och grov brottslighet som ytterst faktiskt innebär att människor och kvinnor då förlorar livet. Sen behöver man också då jobba med våldsutövarna som jag nämnde. Och nu har jag inte mycket tid kvar. Det här skulle alltså vi kunna prata väldigt, väldigt länge om. Jag vill också säga några ord kort då om NCK. Så är det ju så att när den här myndigheten bildades förra mandatperioden så flyttade man ju både uppdrag och resurser till jämställdhetsmyndigheten. Det var inte så att till exempel arbetet med prostitution och människohandel vid Länsstyrelsen i Stockholm lades ner, utan det flyttades ju ansvaret för regionkoordinatorerna till jämställdhetsmyndigheten, och det var bakgrunden till det här. Jag delar riksdagsledamotens uppfattning att NCK gör ett oerhört viktigt jobb och att de är viktiga. Tack. Tack för det. Slutreplik Desiree Petrus, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Jag får oftast det svaret att NCK är jättebra och jätteviktiga, men jag förstår ändå fortfarande inte varför de inte kan få tillbaka sitt vanliga grundanslag som de hade innan, utan att varför det skulle bli sämre för att jämställdhetsmyndigheten då skulle ha pengar. Men jag skulle vilja gå över slutligen här då till hedersvåldsfrågan, för att det är ju också en fråga som engagerar, tror jag, både statsrådet och mig. Och jag har tjatat ganska länge här om ett förslag som heter Forced Marriage Unit, och jag skulle ändå vilja höra om det inte finns ändå en poäng i att det under polisen i samarbete förmodligen då med
Utrikesdepartementet skulle kunna göra ett mer aktivt arbete för att förebygga att unga flickor förs till utlandet för tvångs- och barnäktenskap. Och det handlar ju också om att man skulle behöva särskilda typer av lagstiftning för att också kunna se till att föräldrarna återför sina barn hem till Sverige. Så det är en fråga som jag undrar hur statsrådet ser. Tack. Tack. Slutreplik. Statsrådet Åsa Lindhagen, Miljöpartiet. Varsågod. Ja, men tack, fru talman. Jag ser väldigt positivt till att vi lyfter olika idéer och ser vad kan vi göra ytterligare. Nu har vi skärpt lagstiftningen. Vi försvårar för föräldrar att föra ut sina barn. Det är ett väldigt, väldigt, väldigt viktigt steg framåt som togs i somras. Därför det allra bästa är om barnen inte förs utomlands överhuvudtaget. Det är mycket svårare att jobba hem dem igen. Men det går ju. Vi har utökat arbetet på utrikesdepartementet. Också oerhört viktigt att vi inte lämnar de här kvinnorna och barnen i sticket. Och sen tror jag att vi absolut ska vara öppna för att lära till exempel av andra länder och se vad kan vi göra här i Sverige. Vad kan vi stärka ytterligare i det här arbetet? Hur kan polisen vara involverad? Och där ser vi ju till exempel det som Storbritannien gör, där man har en sån här task force unit, att det kan finnas vissa samarbeten som de har byggt upp också med sin historia när man har varit ett med det gamla brittiska imperiet. Man har haft kontakter nära mellan länderna som gör att det här underlättas. Vad kan vi lära av det? Finns det saker som vi kan göra från Sveriges sida också? Kan man bygga upp sådana liknande samarbeten även om vi inte har en nära samarbete idag. Så att allt öppna för nya förslag och idéer. Tack. Tack. Och därmed var det replikskiftet avslutat. Och ordet för anförande går då till Ebba Hermansson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket för ordet, fru talman. Jag vill börja som brukligt är att yrka bifall till den reservation som finns i det här betänkandet. Året börjar lida mot sitt slut och vi kan snart lägga 2020 bakom oss. Ett år som har definierats av en pandemi som har satt klona i vår värld och i vår vardag som vi känner den. Det finns knappt någon, skulle jag tro, som inte har påverkats av pandemin, men som det vanligtvis är så är det alltid vissa grupper som påverkas mer. Äldre är en sån grupp, andra riskgrupper är en annan. Ytterligare en som dock inte brukar klassas som en klassisk riskgrupp, det är kvinnor och män som blir misshandlade av sina partners. Utökad hemmavistelse för de här personerna är förenad med direkt livsfara. Vi har hört larmen från flera olika håll det här året. Våldet i hemmen ökar under pandemin, precis som det har gjort under tidigare världskriser. Det är därför mycket bra att regeringen skjuter till mycket extra resurser på det här området i år. Och även vi inser naturligtvis värdet i ytterligare pengar och gör därför satsningar på ytterligare 75 miljoner kronor i vårt budgetförslag. Och det är då alltså utöver de satsningar som regeringen redan gör. Och det är en satsning som jag är väldigt stolt över, vill jag säga. Och jag är väldigt glad över att vi gör den, särskilt det här mycket speciella året. Och trots att enbart pengar aldrig kommer att kunna stoppa våld, så är det oerhört viktigt att pengar aldrig blir en tröskel för att kunna arbeta mot det. Det är också väldigt välkommet att det nationella kompetensteamet vid Länsstyrelsen i Östergötland som arbetar mot hedersrelaterad våld och förtryck nu kommer att permanentas. Det är ju någonting som bland annat vi har föreslagit en längre tid. Fru talman, det här är min sista jämställdhetsdebatt i riksdagen. Och därför vill jag ta tillfället akt att skicka med min önskelista till regeringen, som också föredömligt är på plats här idag, på saker som jag gärna ser att regeringen arbetar vidare med. Därför att jag är inte bara här i egenskap av politiker, utan också som en kvinna som har växt upp i en generation där kvinnor å ena sidan har mer möjligheter än kanske någonsin förr, men å andra sidan också utstår andra nya typer av hot. Jag talar om hoten från de som anser att kvinnor existerar enbart för att tillfredsställa andras begär. Från de som tror och tycker att samtycke kan köpas för pengar. Från de som anser att kvinnor ska döljas och kontrolleras för att inte dra skam över familjen. Från företag som profiterar på sexuella övergrepp för att tjäna pengar. Från de som tycker att kvinnor som talar ut om sexuella trakasserier borde sluta överreagera.
från de som bidrar till att unga tjejer tror att smärta i samband med samlag är normalt. Och från alla de som insisterar på att fortsätta leva kvar i en tid då sexism var mer regel än undantag. Och framför allt från de som tror att vi är klara nu. Vi är redan jämställda, så vi behöver inte göra mer. Jag skulle också vilja att regeringen utvecklar arbetet mot våldet till ungas parrelationer. Stiftelsen Tusens möjligheter rapport om just detta är fruktansvärd men nödvändig att läsa. Och om regeringen inte redan har gjort det, så vill jag verkligen tipsa om att ta del av den. Slutligen så skulle jag också vilja att samtliga partier faktiskt kunde försöka att lägga prestigen åt sidan för ett tag. Och inse och erkänna att vår jämställdhet är värd att kämpa för. Att den är viktigare än politiskt spel. Vi må inte vara överens, vi kanske till och med direkt ogillar varandra. Men medan vi står och tjafsar om vem som är värst, vem som är mest si eller så, så växer hoten mot jämställdheten sig allt större. Och jag tror att vi behöver stå enade om vi ska kunna möta dem. Detta, fru talman, är vad jag önskar mig. Men sist men inte minst så önskar jag naturligtvis också alla en god jul och ett gott nytt år med allt vad det innebär i den här mycket märkliga tid som vi lever i. Tack så mycket. Tack för det, och det önskas naturligtvis tillbaka. Och med detta så finns det inte fler talare som har begärt ordet i denna debatt. Och jag frågar då kammaren om debatten med anledning av arbetsmarknadsutskottets betänkande nummer 1, utgiftsområde 13, jämställdhet och nyanlända invandrares etablering. Därmed är avslutat svar.